Vänta, det här var sjukt snygg vinkel, kan inte du säga någonting? Nu vänta. Say something! Åh, det var väldigt originellt. Alla söker. Yes! Så ja. Hallå Robban. Allt gött. Hela det då. Tack. Från början och vänta, vänta. Lever för det. Nej, det var lite. Ah! Är det bit off? Alltså. Alltså bit. Käft. Känner också. Ja, men jag hör ju knappt klicket. Ja, det är synd, kom närmare. Jag hör det jättebra. Outrageous! Jag ställde sig på trupp som en glebix. Och han bara ser på min bil och bara skrattar. Tyst. Shut up! Tyst. All right. Har du skitit eller? Ja. Linus. Gamla vanliga. Ja, jag går till Netto. Nej, det är waterbreak. Jag har inte varit på Netto. Nej, exakt, därför går du inte dit. Köpte du för... Nej, jag köpte dem inte. Borde göra sådana intro-grejer till dig. Hi and welcome to our studio diet. Ska jag sitta i knät? Vad gör ni? Vad gör ni? Men kom så går vi till Netto. Ja, vi går till Netto igen då. Dumma hela pannbenet eller? Ni börjar spela in. Eller så säger du vad du vill ha till honom och så kör vi vidare. Ja, så gör vi. Ni två börjar spela in och så går Linus och jag till Netto. Ska jag gå till Netto igen? You ruined your voice. Oh nice. Snygg näsa Joel. Tack. Riktigt snygg näsa du har. Vad ska kommer nice. Åh vad fin. Daniel, nej men nu ser jag inte din näsa. Sen heter nästa. Åh nice. Oh, vad fin näsa. Nose. I would like to penetrate that nose. Mr. Captain. Men kan du sluta? Mr. Captain. Oh, nice. Alltså en fråga, varför suger vi? Hej kameran. En upp och ner Linus är fan. Åh men dubbelhaka. Upp och ner med dubbelhaka. Ni måste se det här, det ser ut som en jättetjockis. Kom och kolla här David. David, kom och kolla här. Det ser så jättetjockis. Jag är ju lite tjockare än du. Jag vet inte vad kameravinkeln är på dig då. Det är där man sa sig. Alltså man ser så hemskt ut. Fruktansvärt. Jättemycket galler alltså. Den sista sparar vi. Där det går. En, två, tre, fyra. Kladdigt kommer det bli. Oh, vilken snygg fläck.
Hallå Lums. Fläcken. Varför står du här och fläckar ner? Är du sugen på att bli upplöst? Ja, verkligen. Det ser inte ens sned ut. Jag brukar se det i mina ögon. Man brukar se, man ser att det dalar. Ser man dina ögon bara. Alltså den ser ju inte ens sned ut den här gitarren här. Lika mycket burn. Free shot på pungen om man inte sätter det. Så kör. Kör Joel. Kör. Så i tonet typ. Är det så då? Länge fick jag. Bra andra. Jag tror det var en sån. Jag blev idiot. Men det är så här, jag kan inte förklara det här ens. Det är typ det är någon en som har lagt upp björkved på blocket i hans namn som ringer med min adress björkved. Och mitt telefonnummer så ringer och frågar om björkved hela dagarna. Så vill du ha björkved eller vad gör David? Bara en massa björkved. Är det en bild? Ja, men det är ju ditt hus. Nej, det är inte mitt hus. För det första har han inget hus. Det är gardiner du måste dra upp typ. Vadå? Nej, liksom i mitt rum har jag massvis. Jaha, du har den. Ah, du hade en. Vad ljus och fin du blev. Förutom det svarta håret. Joel, gå och spela in. Jag tror min burn är typ fryst. Så, åh vad kul när man ser ut den här. Ser lite skört ut. Nej. Ska jag prata med mig själv. Ska vi se. Nej! Burnan. Hallå, David. Du tror de ringer om beden igen? Ja, det är tyvärr så att jag har ingen bed att sälja utan jag har blivit lurad. Jag har typ aldrig på mig denna mössan, det ser ut. Inte så bra. Nej. Det är mycket. Kör, kör, kör! Kolla. Pussy. As good as it gets. True story. Jo, men köp lite öl. Va? Nej, jag tror inte. Det är ju mer i det. Det är bara... Alltså, du är ju Liam rolig genom att sitta på typ en tråkig stor. Men det är den här. Förra var mycket bättre. Okay. Det är så fin.